去。Traktorn, va? Vilken traktorn? Ja, där. Kom och locka dig igen, då. Det var ju ingen pengar. Det var ju bara väldigt roligt. Nej, inte gör det. Det är den jävla pressen. Jättekul. Ha kämpa sin vissa. Jävla fin inbred. Kanon, köken. Det är jävla lite död. Okej, okay, Frödis in. Bara pröva att gå ut skapet så fort som möjligt när hon inte märker det. Nu. Bara gå nu. Bara se att utgången är där han var, för nu är boxen vacka. Då är det